det känns fel att en tjänsteman i uniform står där. Och kanske med baton och handfängsel och skyddsväst. Då insåg vi, trots alla våra fina planer, att vi inte räckte till. Min chef kontaktade chefen för Flamman. Flamman är en fritidsgård där bland annat Mohammed och en kollega till honom som heter No jobbade. När vi kommer in med vanlig hoodie eller väst och är en av dem och pratar med dem på fint sätt. Och det ger ett helt annat resultat i slutändan.